Nästa produkt är aning mer jaktrelaterad. En vildsvins långkalsong ifrån Pinewood. Den heter alltså Pinewood Wild Boar Protect Inner Pants. Titeln säger allt, hävdar jag. Alltså en långkalsong som är skydd mot vildsvinsangrepp. Man kan ha den då under sina vanliga jakt- eller friluftsbyxor. En ganska luftig och mjuk byxa jämfört med traditionella vildsvinsbyxor som ofta blir stela och varma. Då kan man ju alltså anpassa det yttre laget efter behov. Med långkalsongen under yttersta laget så är man ändå skyddad om olyckan eller oturen är framme. Hela byxan, inklusive grenen och sätesdelen, är gjord av dubbla lager skär- och sticksäkert material. Väger cirka 0,8 kg i storleken large.